förflyttar vi oss från Uppsala till Lund och vi förflyttar oss tillbaka till gymnasienivån. Vi ska få höra Camilla Kristensson från Katedralskolan i Lund tala om kontextbaserad kemiundervisning. Varsågod. Ska vi se, hörs det? Ja. Jag vill börja med att tacka för tre inspirerande presentationer. Och jag skulle vilja att Anna-Lenas elever kommer till mig sen. Presentationen här tänkte jag utgå från motiveringen till priset här. Och jag kommer att presentera vad kontextbaserad kemiundervisning är. Kommer ge några exempel från min egen undervisning, hur jag gör när jag kopplar det till vardagssammanhang, faktakunskaperna i kemi. Och något kort om forskningsresultat. Risch gjorde en sammanställning av kemiundervisningen i 25 olika länder, inklusive Sverige, och kom fram till att många elever anser att kemi är tråkigt, svårt, abstrakt och att få elever väljer att studera kemi på universitet och högskolor. Boken är från 2010, men Preses sitter där, Dan Larhammar, sa ju detta i förrgår, att det fortfarande är på det här viset. Och detta är ett problem eftersom vi behöver kemi i samhället. Dels för att vi som medborgare i ett demokratiskt samhälle behöver förstå kemi för att kunna ta ställning i olika samhällsfrågor. Och dels för att kemin behövs för att fortsätta utveckla vårt samhälle. Ett sätt att öka intresset hos elever är att använda ett humanistiskt perspektiv på naturvetenskaplig undervisning. Aikenhead, en kanadensare, har evidensbaserat stöd för ett humanistiskt perspektiv på naturvetenskaplig undervisning. Och vad är då detta? Jo, då utgår man från elevers intressen, elevers erfarenheter i undervisningen. Och man placerar in, i det här fallet kemi med naturvetenskap i allmänhet, i en samhällskontext som är relevant för elever. Det kan vara vardag, det kan vara historia, det kan vara kultur. Det är det som är det humanistiska. Och en annan sak är att man använder elevaktiva metoder. Och jag kommer kort gå igenom de här tre. Om vi börjar med elevers intressen så är detta en forskningsstudie där ungefär 500 gymnasieelever intervjuades med, eller det kanske var en enkät, där de tillfrågades om kemiundervisningen. Vad är det de skulle vilja ha mer av när de vill få en bättre kemiundervisning? Och stapel nummer tre är mer koppling till vardagslivet. Stapel nummer ett är fler laborationer. Så det är detta som gymnasieelever önskar. Kontextbaserad kemiundervisning. Resultat har presenterats i en doktorsavhandling, en bok om kemiundervisning och två översiktsartiklar. Och alla kommer fram till samma resultat, att sätter man faktakunskaperna i kemi i ett sammanhang som är relevant för elever så blir de mer intresserade och de vill lära sig mer. Elevaktiva metoder handlar om att fokus flyttas från mig som lärare undervisa till eleverna som lär sig. Och att jag som lärare möjliggör lärsituationer för eleverna att de ska vilja lära sig. Och det är lite mycket av det som Anna-Lena presenterar. Kooperativt lärande är ju precis detta. Så det humanistiska perspektivet är alltså att utgå från elevers intressen, sätta faktakunskaperna i ett sammanhang som är relevant och använda elevaktiva metoder. Jag kommer att presentera tre exempel där jag har satt i vardagssammanhang. Det första exemplet kallar jag för min egen produkt hemifrån. Jag har kört det i årskurs 1 på gymnasiet. Det har varit i den förra läroplanen, kemi A, den nuvarande, kemi 1, och även ett förberedelseår till Diploma Program. IB-programmet har vi även på Katedralskolan. Så det är flera olika läroplaner som jag har använt denna. Vad eleverna fått göra är att ta med sig en valfri produkt hemifrån i starten av en termin. Det enda har varit att det inte får lov att ha någon farosymbol, så det får inte vara frätande eller så för de ska kunna ta med det i sin skolväska till skolan. De väljer ofta hygienartiklar
Det är ju enkelt och det är de intresserade av. Kosttillskott eller olika rengöringsmedel. Så det är de brukar ta med sig. Tanken från min sida var att de ska se att kemi finns överallt. Inte bara i det vi gör i skolan. Och sedan har de fått undersöka sina produkter löpande under terminen efterhand som de har lärt sig mer och mer kemi. Så då börjar med att de får fotografera sin produkt för det är lite kul att ha när de sen sammanställer. Och så får de skriva av ingredienslistan. Och många hygienartiklar har jättelånga ingredienslistor. Då säger jag skriv de 10 första. För de ska vara listade i koncentrationsordning. Och sen får de börja med att identifiera ett grundämne. Och sen leta upp vad finns det i periodiska systemet och valenselektron och periodgrupp. För det är liksom det vi börjar med. Så efterhand som vi lär oss mer så får de följa sin produkt och titta och försöka hitta de ämnen som är relevanta för det vi undersöker. Så till exempel punkt 3 här, när de lär sig skillnaden mellan jonföreningar och molekylföreningar. Då gör vi ju en labb där de ska testa kemikalier som jag vill att de ska undersöka. Men sen undersöker de sin egen produkt också. Så det är inte så att det tar en massa extra tid att göra detta. För de ska ju ändå göra de andra laborationerna. Så de bara lägger till sin egen produkt. Det som kan ta mer tid är ju att sen leta fram informationen om de här föreningarna. För när de då har hittat att ja, de innehåller en jonförening. Och lampan lyste och så tittar de och tittar de i jonförening. Då får de leta fram vad har denna föreningen för funktion i produkten. Och det kan ta lite tid. Och det här som är, när jag har pratat med kollegor, är en liten utmaning. För här, jag kan inte alla produkter och definitivt inte alla ingredienser som finns i produkter. Att som lärare ändå känna sig trygg fast jag inte har svaren när eleverna testar. Men jag tycker det är kul. Ska också säga att det här är flexibelt. Jag sa ju att jag har gjort det i 3 olika kurser. Men det här funkar även i grundskolan. För det handlar ju om att testa det som man ändå testar. Och lägga det på den nivån man ändå är på. Så om man tar punkt 4, pH. Man kan ju använda pH-meter och faktiskt mäta pH. Men man kan använda färgindikator och bara säga ett färgomslag. Man kan ju välja att räkna molmassa. Man kan göra avancerade kemiska analyser. Eller göra väldigt enkla grejer. Så att metoden som sig kan man använda på olika nivåer. I olika stadier. Så här ser det ut med årets elever. Detta är bara för ett par veckor sedan. Vi börjar kemietkursen efter jul. Så att de höll inte på i höstas. Så de för över från sin produkt till en sån här glasburk. Och så märker de med sitt namn och vad det är för någonting. Och sen förvarar vi den på kemiinstitutionen hela terminen. Och här är de igång och labbar. Och så sammanställer de all information i slutet av terminen. Och då blir det lite repetition av det man har gått igenom eftersom de ska titta igenom alltihopa igen. Jag vill kort nämna lite om återkoppling. För som i läroplanen så står det språket är ett redskap för kommunikation men också för reflektion och lärande. När de formulerar och skriver ner den information de har tagit fram om sin produkt så kan jag se om de har förstått. Lena var inne på teaching for learning. Det är lite samma sak här. De måste förklara och berätta vad de har kommit fram till. Och jag kan se om de har förstått. Vi nämner 2 nyckelstrategier av Dylan William. Ligo kommer att lyfta alla 5. Dylan William är lite guru i skolvärlden när det gäller formativ bedömning. Formativ bedömning innebär att man ger återkoppling under resans gång. Så att eleverna ska utvecklas. De 2 nyckelstrategier som jag har valt är att eleverna aktiveras till att äga sitt eget lärande. De ska själva ta ansvar för att lära sig och återkoppling som får lärandet framåt. Jag tänker att de här 2 hänger ihop. Jag har inte betygsatt arbetet med min egen produkt hemifrån. Jag har ett återkoppling för vad de har skrivit, men det är deras eget ansvar att redigera sina texter och göra rätt. Så då blir ansvaret flyttat till dem. Exempel på korrigeringar. Detta är ett väldigt vanligt fel. De skriver att tandkrämen är en jonförening. Nej, den innehåller en jonförening. Eller att tandkrämen innehåller grundämnet fluor.
Nej, fluor är jättereaktivt. Det innehåller jonen fluorid. Att skilja på grundämnet och jonformen. Det är jättevanligt. Sen kan det vara rena skrivkorrigeringar. Att man ska skriva joners laddningar upphöjt. Och hur gör man det i Word? Eller siffror i formler nedsänkt. Och hur gör man det i Word? Och det här är också vanligt. De skriver H2O med nolla. Och inte med bokstaven O. Så det är rent skriftliga korrigeringar. Sen kan det vara uppmuntran till fördjupat resonemang. När de mäter ledningsförmågan i sina produkter så doppar de ner en doppelektrod och så ska lampan lysa för att den är kopplad till batteri om den innehåller jonföreningar. Och så lyser den inte ifall den inte gör det. Men som ni ser till vänster så lyser inte lampan där. Och så säger man till eleverna, ja, men titta i ingredienslistan. Och så hittar de att, jo men där är ju en jonförening, varför lyser inte lampan? Och då får man diskussionen, konstation. Där finns inte tillräckligt mycket. Man får diskussionen, detektionsnivå om analysmetoden. Vi behöver en annan metod för att detektera den lilla konstationen. Tanken från min sida är ju att de ska befästa de begrepp som jag undervisar om. Och att jag tänker att när de gör det med en egen produkt så ska det bli mer intressant. Att de känner att det är någon mening med att lära sig det som jag säger att de ska lära sig. Ett exempel är just det här med jonföreningar. De kanske kan natriumvätekarbonat och att det har den här formen. De kanske kan att det består av de här jonerna. Men sen hittar de att vätekarbonatjonen är en sammansatt jon och de ser de kovalenta bindningarna inom den jonen. Det kan vara kristallstruktur i alla läroböcker, både gymnasiet och högstadiet. Ni får gärna tipsa mig om ni har ett annat exempel. Är det natriumklorid som visas? Här får de möjlighet att se andra kristallstrukturer. För alla jonföreningar bildar kristallstrukturer. Och de ser ut. Exemplet här är natriumhydroxid. De jonföreningar vi går igenom som finns i läroböckerna som vi experimenterar med är väldigt enkla som typ natriumvätekarbonat. Men deras produkter innehåller såna här jonföreningar. Där de känner igen ordet sulfat. De ser den positiva och negativa laddningen. Och sen har de en jättekonstig kolvätekedja där som de inte ens vet är en kolvätekedja. Men de lär sig att känna igen vad är kriteriet för en jonförening. En positiv och negativt laddad. Då är det en jonförening tillsammans. Så de lär sig att känna igen och befästa begreppen. Det är det som är tanken. Sen fick de ju lära sig om ämnena i sina produkter. Och då lär de sig till exempel att natriumfluorid i tandkräm reagerar med tallemaljen och stärker tänderna. Eller att handkräm innehåller glycerol och binder vatten och återfuktar. Men i det här stadiet så vet de ingenting än om kemisk jämvikt. Som ligger bakom varför tandemaljen stärks. De kan ingenting om vätebindningar som förklarar varför glycerol binder vatten. Men när jag kommer till de momenten så kan jag återkoppla till deras produkter när de upptäckte detta här. Jag har utvärderat detta på olika sätt i olika grupper. Vissa har bara fått skriva reflektioner. Andra har fått fylla i anonyma enkäter. Och vissa har blivit intervjuade. Men sammantaget kan man säga att de tycker om och jobbar med sin egen produkt. Och de tycker att de lär sig mer kemi. Sen kanske det inte riktigt var så som jag hade tänkt. Jag tänkte att de skulle befästa begreppen. Men de ser ju att de lär sig en massa spännande kemiska föreningar som de inte har talat om. De motiverar med att de får arbeta självständigt. Att de får välja själva. Både vilken produkt de tar med sig hemifrån och vilken ingrediens i listan som de vill ta reda på mer information om. Det relaterar till deras vardagsliv, det tycker de om. Att det är på riktigt. Det här som jag sa, att jag vet inte svaret. Det är en riktig undersökning. Att inkludera laborativt arbete. Och att det är ett nytt och annorlunda sätt
att jobba på. Jag har tänkt mycket att det är det viktiga det här att det är koppling till vardagslivet. Men när jag har fått utvärderingar på hela kursen så är det variation som är det viktiga. Så håller man på att knyta allting till vardagslivet, då blir inte det heller intressant. Så det variation är viktigare. Några citat här från eleverna. Vi har gjort alla laborationer i par och därför var det bra med en egen produkt. Att man kunde få testa något själv och se hur allas olika resultat blev. Jag tycker att det var mycket kul att få jobba med något som jag själv har fått välja att ta med sig hemifrån. Nu har jag lärt mig hur mycket som helst om tandkrämen som jag annars bara stoppar i munnen utan att tänka på vad det egentligen är. Det har varit roligt att få undersöka våra produkter under så lång tid och hunnit göra så mycket olika saker med dem. Just det här att vi har ju kvar den på kemiinstitutionen så plockar man fram det 3 veckor senare för det är ett nytt moment vi ska testa. I början skulle vi skriva upp vilka ämnen vi trodde var grundämnen. Detta är lite min favorit. Där skrev jag att jag trodde att propan var ett grundämne och att det hade det kemiska tecknet P. Men fick senare veta att propan var en kemisk förening och att P var det kemiska tecknet för fosfor. Och här känner jag återkoppling som för lärandet framåt. Jättehärligt som lärare att se. Det var min egen produkt hemifrån. Nästa exempel är fläckborttagning. Det är också årskurs 1, kemi 1. Där fick de börja att läsa en tidningsartikel som hette någonting med onödiga kemikalier orsakar allergier. Titeln syftade till att rengöringsmedel innehåller konserveringsmedel, färgämnen, parfymer som inte fyller någon funktion för att göra rent. Och varför har vi egentligen de ämnena i? Och det kan orsaka allergier. Sen själva artikeln handlade om vad ett fläckborttagningsmedel, rengöringsmedel måste innehålla för att kunna ta bort några fläckar. Så det eleverna fick i uppgift att göra var att bestämma sig vad vill vi göra fläckar med för att ta med det till nästa lektion. Så då fick jag fläckar på antingen t-shirt eller skärbräda. Klippt sönder massa t-shirtar och sågat sönder massa skärbräda. Min man hade hjälpt till där. Exempel som de tog med sig, avokado, rödbeta, svarta vinbär, kaffe, choklad, gräs, cykelolja, ketchup och blod. Cykelolja hade de inte med sig, de gick ut på skolgården och liksom tog med t-shirten runt kedjorna på cykelstället. Blod hade de inte heller med sig, jag fick ju in på biologiinstitutionen och hämta så att de kunde sticka sig i fingret för att göra blodfläckar. Tanken var ju att de skulle jobba systematiskt och göra likadana fläckar på alla tygbitarna. Inte helt lätt, men det var det som var ambitionen. Och sen fick de testa olika ämnen för att försöka ta bort fläckarna. Och där testade de till exempel med kallt eller varmt vatten. Tvål, diskmedel, tvättmedel, etika, citronsyra, salt och lacknafta. Och här behövde jag ju vara flexibel och tänka riskbedömning. När eleverna sa att vi vill testa lacknafta. Ja, okej, vad har vi lacknafta? Okej, ni måste jobba i dragskåp. Vi måste samla upp tygbitarna efteråt. Att kunna vara flexibel och känna att okej, de vill testa detta. Vi kör på det. Nästa lektion så fick de försöka förklara varför fläckan hade gått att ta bort med vissa ämnen, men inte med andra ämnen. Leta fram strukturformler och försöka rita ut intermolekylära bindningar. Överst har vi cellulosa som då finns i bomullen i t-shirten. Betanin är färgämnet i rödbeta. Och citronsyra var det ämnet som gick att tvätta bort rödbetsfläckarna med. Och här kunde de rita ut vätebindningar mellan de olika molekylerna och kunde förklara varför. Dels att rödbetsfärgen band in till t-shirten och dels varför det kunde tvättas bort med citronsyra. Vi kunde inte förklara allting här. Vissa fläckar gick inte bort fast vi tyckte att det borde ha gått bort med det här ämnet. Och vissa fläckar gick bort när vi tyckte att det här borde inte ha gått bort. Men det är ju lite för att de olika ämnena de gjorde fläckar med innehåller ju flera olika kemiska föreningar. Och rengöringsmedel innehåller flera olika ämnen. Så att vi kunde inte förklara allting med den kunskapen vi hade. Men det gjorde det också autentiskt. Och det blir mer intressant av det.
Det tredje exemplet är matlagning. Och då är det kemi 2, årskurs 3 elever. Och de får göra hemlaborationer i biokemi. Jag har gjort lite olika. Ibland har jag introducerat biokemiavsnittet på att de har fått göra detta. Ibland har jag gått igenom biomolekyler först. Det blir bättre om jag går igenom biomolekyler först, kan jag säga. Det har varit 5 olika hemlaborationer, så får de välja vilka de vill göra. Och uppgiften är att genomföra, fotografera och sen förklara varför det har hänt som det har hänt. Jag kommer gå igenom 2 exempel, koka ägg och steka kött. Koka ägg fick de koka i olika lång tid och sen då upptäcka att äggvitan stelnar före ägggulan. Och vad beror det på? Ja, det är det självklara med temperaturgradienten, att det blir varmt ytterst först innan det blir varmt i mitten. Men det beror också på vad äggvitan och ägggulan består av. Båda består av proteiner som denaturerar när man höjer temperaturen. Men ägggulan innehåller även fett och mineraler. Och det är olika proteiner. Proteinerna i äggvitan denaturerar mellan 60-65 grader. Medan proteinerna i ägggulan denaturerar vid 65-70 grader. Därför stelnar äggvitan före ägggulan. Ni har kanske upptäckt att det blir en grågrönt skikt mellan ägggula och äggvita. Om man kokar för länge eller låter det svalna långsamt. Och vad beror det på? Jo, att det finns svavel i proteinerna i äggvitan och det finns järn i mineralerna i äggulan. Och när ägget värms upp så reagerar svavel och järn och bildar järnsulfid. Och det är det skiktet man ser mellan äggulan och äggvitan. Exemplet steka kött. Kött krymper och ändrar färg. Och vad beror det på? Då bör man komma ihåg att kött är ju skelettmuskler. Och muskler består av olika proteiner. Och proteinerna denaturerar när vi höjer temperaturen. Vid 40 grader så denaturerar myosin. Det är ett av proteinerna i själva muskelfibrerna. Så när det denatureras så minskar tjockleken på köttet. 64 grader så är det kollagen. Kollagen är bindväven runt muskelfibrerna. Och om man nu gjorde de det med, eller den eleven med lövbiff. Men gör man det med en fläskkotlett så är det här att den blir skålformad. När kollagenet denaturerar och drar ihop sig. 70 grader myoglobin, då ändrar köttet färg. Och 80 grader så är det aktin, det är det andra fibret i muskelfibrillerna. Då krymper det ytterligare. Så där är exempel på hur proteiners struktur och egenskaper påverkar vid matlagning. Jag tänkte avsluta med att visa några forskningsresultat. Det är samarbete med Karolina Broman på Umeå universitet. Och det handlar om kontextbaserad problemlösning. Så det är inte kontextbaserad undervisning, men problemlösning. Det bygger vidare på hennes doktorsavhandling. Där hon tog fram 5 olika områden. Läkemedel, bränslen, tvål och rengöringsmedel, energidrycker och fetter. Och sen skapar hon problem kopplat till de här områdena, men i 3 olika kontexter. Personlig, samhällelig, professionell. Jag kommer ge exempel på nästa sida vad det innebär. Allihopa handlade om organisk kemi och kemisk bindning. Det vi gjorde tillsammans var att vi lät 175 gymnasieelever tittar på de här problemen och även skatta hur intressant och relevant de olika områdena var. Eleverna gick i årskurs 3. De läste kemi 2 eller var klara med kemi 2. Det var lite olika för det var ju 2 olika skolor och 7 olika lärarsklasser. Så de hade kommit olika långt. Men det var viktigt att de var klara med organisk kemi området. Ni behöver inte kunna läsa, jag vill bara att ni ska se strukturen. Så högst upp, detta är för läkemedel, men det var likadant för alla 5 områdena. Så högst upp fick de skatta hur intressant de tyckte läkemedelsområdet var. Från mycket till inte alls. Nästa fråga är hur relevant tycker ni att läkemedel är? Från mycket till inte alls. Sen kom de 3 kontexterna, olika problem. Och sen fick de då skatta vilket av de här problemen var mest intressant. Exemplet med läkemedel handlade om huvudvärkstabletter.
Och där den personliga kontexten handlar om att hur påverkar eller hur kommer läkemedelssubstansen till rätt ställe i kroppen. Den samhälleliga kontexten handlar om att hur sprids läkemedelsrester i miljön. Den professionella kontexten, vad måste läkemedelskemister tänka på för att få läkemedelsmolekylen till rätt plats i kroppen. Så alla frågorna handlar egentligen om samma sak, men de bakades in i olika kontexter. Vår forskningsstudie handlar egentligen om hur eleverna löser den här typen av uppgifter. Drunknar de i texten? Svarar de fortfarande med kemiska begrepp? Eller blir det mer samhällssvar? Men det är inte det jag kommer att prata om nu, utan jag kommer att prata om det som är intressant och relevant. På y-axeln har vi då, om de tyckte det var intressant eller relevant, så mycket eller inte alls. Ljusblått intressant, mörkblått relevant. Och för alla områdena så tyckte de att det var mer relevant än intressant. Så det är inte samma sak. Och läkemedel var det som var mest intressant och mest relevant. Om vi tittar på kontexterna så är ljusblå personlig, mörkblå samhällelig och grå professionell. Och tittar vi totalt så var det definitivt den personliga kontexten som var mest intressant. Tittar vi på respektive område så är det ungefär samma utom fetter. Helt plötsligt är den professionella kontexten som är mest intressant. Vad borde detta på? Den kontexten innehöll ordet transfetter. Och transfetter var spännande för det hade eleverna hört talas om i media. Det gjorde att den kontexten var mer intressant. Fast det då handlar om industriell behandling av fetter. Sist i den här undersökningen så fick eleverna ge förslag på hur de önskade att kemiundervisningen skulle förbättras. Och jag ska läsa några citat här. Ha mer fokus på verkligheten, det vill säga kopplat till det till relevanta områden som visar vad kemi verkligen är och varför kunskapen behövs. Exempel på områden värda att täcka, medicin, toxikologi, fetter, vad det gör med våra kroppar. Förklara mer hur kemin påverkar oss människor och hur kemin i oss fungerar. Koppling till saker som berör oss ungdomar och människor. I läroböckerna nämns ofta industriella kopplingar, men det är inte alltid väldigt intressanta. Att koppla kemin till vardagslivet är bra, för det blir mer intressant och lättare att förstå då. Så det är väldigt tydligt att elever önskar det här. Att få det i ett sammanhang, gärna vardag. Men åtminstone i ett sammanhang som känns relevant. Så sammanfattningsvis. Jag vill att mina elever ska tycka att lektionerna de kommer till i kemi är meningsfulla. Ett sätt är att ta kontextbaserad kemiundervisning. Att sätta det i ett sammanhang. Faktakunskaperna i kemi, för det är faktakunskaperna jag ska undervisa om. Men för att eleverna ska ta det till sig så sätter jag det i ett sammanhang. Som förhoppningsvis uppfattas intressant och eller relevant så att det känns meningsfullt. Ofta vardagssammanhang, men det behöver inte vara det. Exemplen jag visade var med egen produkt hemifrån. Där faktakunskaperna till exempel var att befästa begreppet jonförening. Det andra exemplet var fläckborttagning. Där faktakunskaperna handlar om intermolekylära bindningar och deras koppling till löslighet. Och det tredje exemplet, matlagning, handlade om biomolekylers, framförallt proteiners, struktur och egenskaper. Det var det som var faktakunskaperna, men de sattes i olika sammanhang. Alla tre exemplen var ett humanistiskt perspektiv. Jag utgick från elevernas intresse och fick själva välja både vilken produkt, vad de skulle göra fläckar av eller vilken hemlaboration de skulle göra. Det var ett relevant sammanhang och det var elevaktiva metoder med laborativa inslag. Och jag har pågående forskningssamarbeten för att även ta fram andra kontexter.
Ja, för er som inte var på högtidssammankomsten så var det så att Camilla tackade för maten, eller för priset. För priset, och visade upp denna på en stor sån skylt. Och det var otroligt uppskattat. Jag vet inte hur många jag har träffat som har kommenterat efteråt. Så du lever verkligen som du lär. Och för mig som då står här som från det humanistiskt samhällsvetenskapliga området, så måste jag säga att det är fantastiskt inspirerande att se den här typen av interdisciplinär verksamhet. Så stort tack!